av projektet på gång. Jag befinner mig vid en damm här. Det är ljuvligt väder, nästan vindstilla, rena sommartemperaturer. De här filmklippen jag håller på med, det är mest för att kunna följa projektet. Men framförallt så samlar jag in klipp till månadsfilmer som man ska göra lite längre fram när jag avslutar projektet. Typ en film för mars, en för april, en för juni och så vidare. Där naturen är i fokus med eventuellt en berättarröst, men framförallt musik och naturljud. Extremt varmt här idag. Det kryllar dessutom och flugor runt omkring mig här. Kanske beror på att jag sett det, jag vet inte. Men skönt att vara ute i naturen igen. Vi får se vad det blir för bild idag. Det vet man aldrig riktigt innan, men jag har lite funderingar. Ja, det är en ljuvlig kväll här, en riktig sommarkväll. Jag befinner mig i Fyledalen vid en bäcko och anledningen till det är att det brukar finnas en hel del blåvingar här som man kan fota. Vi får se hur det går med det, men det är helt fantastiskt ute ikväll. Veckan har hänt en hel del saker. Min dotter har gått till grundskolan och jag har varit gymnasielärare i 20 år. I naturen har varit många fina ögonblick och många upplevelser. Nu ska vi in i skogen här bakom och ta några sista bilder, sen blir vi hem och njuta med familjen. Vi ses nästa vecka och ha en trevlig kväll.